Fernando vaknade med ett ryck. Igen. Han stirrade ut genom sovrumsdörren, ut i hallen, rakt in i ett konturlöst mörker. Och även om han inte såg någonting, inget annat än det totala mörkret, så var han säker på att någonting stirrade tillbaka. Det är 90-tal. Det är skymningsland. Jag heter Lennart Jäkel. Fernando stod och såg när Mario och de andra barnen sprang in i skolan. Han kände en våg av melankoli. Eller var det bara en kall snålblåst nerifrån Rinkeby torg? Hur hade Gabriella kunnat överge honom och Mario i det här främmande, kalla, mörka landet? Och hur kunde svenskarna vara så avståndstagande och samtidigt så upptagna av att debattera om han skulle få vara eller inte vara i det här landet? Som om han hade ett val. Han kunde inte, som Gabriella, välja att åka hem. Han valde inte att stanna. Men han valde att försöka se Sverige som sitt hem och att lära sig älska svenskarnas alla goda sidor. Skit på dig, Bert Karlsson och Ny Demokrati, som trodde att han skulle ge upp. Och skit på dig, skinheadset, som hångarvade hotfullt från andra sidan perrongen. Skit på dig, sura svenska tant, som blängde genom fönstret på tunnelbanan. Juntan och tortyren hade inte knäckt honom, och då skulle inte Sverige lyckas knäcka honom heller. Imponerande. Han hade sett i ögonvrån att Kristina satt och stirrade på honom, men han var för fokuserad på inlämningsuppgiften för att slita sig. Alltså, du är imponerande. En hel dag med de här matriserna och tabellerna. Oh, jag orkar knappt gå på Ica och handla efter det. Han visste att hon snart skulle föreslå att de skulle ta en fikarast på Lantis. Men du, pluggar, ensamstående pappa, jobbar extra som städare på posten. Och, jag fattar inte. Vad säger du, ska vi ta en fika? Kristina och deras andra studiekamrater var alla säkert välmenande och snälla. Men han hade ju inget val. Han hade inte valt att vara ensamstående med en son. Inte valt extrajobbet som betalade för deras liv. Han hade inte valt blå linjen från Rinkeby, den kalla promenaden mellan stationen och Frescatis blåa hus. Eller den torra, trista bricklunchen på Lantis. Så hur imponerande var han egentligen? Men i alla fall en liten ljusglimt av varm svenskhet som bröt igenom den i övrigt ogenomträngliga svenska vintersvärtan. Varje morgon samma ritual. Han frågade på spanska. Hade han med sig allt? Los de veros, illa merienda? Ja, pappa. Oroa dig inte. Jag har allt. Mario svarade på svenska som vanligt. Han smälte samman med massan av skrikande barn som trängde sig in genom skolans entré. Konstigt hur Sverige kunde vara så tryggt och samtidigt kännas så otryggt. Modernt, progressivt med en kollektiv och solidarisk grundtanke och samtidigt mörker och ensamhet. Fernando klev på tunnelbanan, satte sig ner och tittade upp mot den motsatta perrongen. Skinnskallen stod där, precis som föregående dag, och hon flinade mot honom. Fernando låtsades inte se honom. Plötsligt kände han hjärtats slag. En kall andning mot nacken.
Han vände sig om ett ryck. Det var ingen där. Vagnen var helt tom. Inte en människa syntes. Inga knastriga utrop i högtalarna, ingenting. Fernando tittade sig förvirrat omkring och ställde sig upp för att se in i nästa vagn. Den var lika tom. Men där i ögonvrån på andra sidan perrongen, där skinnhuvudet hade stått, anade han nu något annat. Han stelnade till och nackhåren reste sig. Som paralyserad försökte han urskilja vad det var. Konturer av en person. Som en skugga av en människa. En formlös skugga med ett brett grin. Ett groteskt leende. Och två vita ögon som stirrade på just honom. Hallå, är ledet här eller? Fernando ryckte till som väckt ur en djup trans. En ung kille tittade frågande på honom och pekade lite slött mot sittplatsen intill honom. Vagnen var nu full av människor. Och på andra sidan perrongen stod skinnhuvudet kvar, upptagen med en strulande tändare. Under resten av dagen hade vardagens banala ritualer fått huvudrollen. Han hade lyssnat till föreläsaren, antecknat och småpratat med Kristina. Han hade skyndat till posten i Bergshamra för att klara av sitt städjobb så fort som möjligt. Och sen åkt hem till Mario för att hjälpa honom med läxorna och laga middag. Han frågade som vanligt vad de hade gjort i skolan. Inget särskilt. Finns något att äta? Fernando kunde inte minnas när han sist fick en timmes ostörd sömn. Än mindre en hel natt. Buenos Aires. Tortyren. Det hotfulla våldskapitalet på andra sidan barrikaderna. Det konstanta adrenalinpåslaget som blev en ständig underton till livet. En sorts själens tinnitus. Vänner som slängdes ut från helikoptrar rakt ner i Rio de la Platas dunkla mynning ut i Atlanten. Minnen ingen ville minnas. Men han hade blivit imponerande effektiv på att förtränga dem. Alla dagar, hela dagarna. Tills de tog över i en dröm och tvingade sig på. Så även denna natt vaknade Fernando med ett ryck. Fast den här gången var något annorlunda. Det var någonting där, ute i mörkret, i hallen. Fernando stirrade ut i hallen, rakt in i ett konturlöst mörker. Och även om han inte såg någonting, var han säker på att någonting stirrade tillbaka. Det var då han hörde det. Nästan ohörbart. Nästan ingenting där ute i hallens mörker. I pauserna, mitt i hans hjärtslag. Fernando hann tänka att det kändes som ett djupt andetag i iskall luft. Som iskristaller som kröp fram längs varenda nerv. Som en sista tanke innan han stelnade helt. Skräckslagen och lamslagen. Han stirrade stint in i kompakt svärta. Allt stannade medan Fernando väntade på nästa ljud. På att se någonting. På att förstå någonting. Pappa! Pappa, kom! Fernando kastade sig ur sängen utan en enda tanke på vad som hade funnits i mörkret. Han sprang genom den nedsläckta hallen till Marios rum och tände lampan. Mario satt i sin säng och kisade mot lampans bländande ljus. Det var någonting som lät. Fernando kröp ner bredvid Mario och bäddade ner dem båda i en tajt kokong av mjukt täcke. Han vaggade Mario till sömns. I timmar låg han och undrade om de krafsande ljuden från hans sovrum på andra sidan väggen var verkliga eller en inbildning, medan han andades i takt
till Marios lätta, snabba andetag. Fernando kände direkt när han vaknade att något hade förändrats. Som om något gått sönder. Han upprepade mekaniskt de moment som krävdes för att ta sig igenom dagen och till slut få åka hem för att ge Mario middag, få honom i säng och sen ligga klarvaken. Det krafsande ljudet på andra sidan väggen hade följt honom hela dagen. Hur mår du? De där välmenande gesterna. De där fina medmänniskorna. Något är det, Fernando, det ser jag ju. Han var orättvis. Men vad visste hon om krafsande naglar, nästan utom hörhåll? Vad visste hon om den mörka fläck som lurade precis nät bakom honom? Precis bakom hans vänstra axel. Fläcken som växte fram precis i periferin av hans synfält. Du kan prata med mig. Vi svenskar är inte helt känslostörda. Han såg att hon menade det. Och i ett svagt ögonblick ville han berätta allt för henne. Om krafsandet. Om den växande skuggan. Men han sa inget om det. Han hade bara sovit dåligt på sista tiden. Åh, så jävla jobbigt. Du måste ju sova. Hur ska du annars kunna plugga? Jag brukar alltid öppna fönstret en kvart innan så det blir svalt i rummet. Och så kan du ha något tjocktäcke liksom, så att du inte blir kall. Men faktiskt så, ja, det är tydligen så ofta, det påverkar ju sömnkvaliteten mycket om man klarar sig på ganska lite sömn. Det var inte sömnbrist han led av. Och han visste att han inte inbillade sig. Det var något med den där diffusa fläcken precis utanför synfältet som var bekant. I takt med att dagen gick växte fläcken och krafsandet blev högre. Hela tiden blev det tydligare att krafsandet dolde en viskning som gång på gång upprepade hans namn. Och redan samma kväll var figuren tydligare och viskandet mer hörbart. Den mörka konturen och det breda flinande grinet stirrade på honom från sidan och Fernando kände det närma sig. Dagen gick långsamt för Fernando som nu bara väntade på att mörkret skulle ta över. Under minuter långa som timmar såg han konturen och det skräckinjagande leendet växa sig större och större med en allt intensivare blick fixerad på honom. Under timmar, långa som dagar, kom det breda groteska flinet och det obönhörliga stirrandet närmare, snett bakom hans vänstra axel. Hej pappa! Hans son kom hem, men han hörde det knappt. Han anade genom en dimma att Mario skötte sitt, gjorde mackor, läste läxor i soffan, såg på tv. Och hela tiden sneglade Mario oroligt mot Fernando. Mario stängde av tvn. Fernando såg hur han först ställde sig en bit bort och observerade honom. Och sedan långsamt gick emot honom och satte sig mitt emot vid köksbordet. Bordskanten gick upp till bröstet på Mario och han tittade nu på sin pappa med allvar och oro. Och under tiden närmade sig viskandet, grinandet, stirrandet från sidan. Mario tittade honom i ögonen och Fernando tittade tillbaka, hjälplöst paralyserad. Så såg han Marios blick långsamt, långsamt vandra ut mot Fernandos vänstra axel. Pappa, vem är Jaime? Det var då Fernando såg, i spegeln i badrummet genom den halvöppna toadörren. Det var då han såg den mörka gestalten snett bakom sin axel. Det var så de hade gjort.
Som en sista tortyrmetod hade de sett till att Jaime togs in till fängelset samtidigt som han själv släpptes. Han hade vänt sin blick snett bakåt och hade sett Jaimes ansikte den där sista gången deras blickar möttes. Han hade sett Jaimes förakt, hans breda, hånleende och stirrande blick och hur han vägrade sluta le när han slets in i fängelsebyggnaden. Vem är Jaime? Du kan inte veta. Dime quién es Jaime. Habla, hijo de puta. ¿Dónde está? ¿Quién es? Han mindes timmar av förhör. Den obeskrivliga smärtan och dödsångesten, hoten och löftena, hoppet och förtvivlan. På andra sidan cellvägen hörde han Gabriella, hur hon desperat försökte krafsa sig ut genom cellvägen om nätterna. Han låg klarvaken och lyssnade innan de ännu en gång ryckte upp dörren och slet in honom i ett förhörsrum. De frågade om Jaime. Fernando hade kämpat emot. Han hade kämpat för att vara den man han ville vara. Han hade kämpat för att inte ge dem någonting alls. Men till sist kunde han inte urskilja mörker från ljus, dag från natt, gott från ont. Allt var smärta. Allt var rädsla. Och nu stod hans son här och tittade på Jaime. Pappa, är det sant? Det han säger. Quién es Jaime? Han hade släppt taget och berättat allt. Om alla i gruppen, om Jaime. Gabriella hade försökt förlåta honom, flytt landet med honom till Sverige. Hon hade försökt glömma det han hade gjort. Hon hade försökt se hans svaghet som någon sorts oundviklig medmänsklighet. Hon hade lidit medan han vägrade ta med sig Argentina och musiken och maten och kulturen. Till sist hade hon lämnat honom och sveket och åkt hem för att söka i arkiv, delta i försoningsprocessen, leta i Rio de la Platas mörka mynning efter Jaime och de andra. Nu såg han tydligt bilden av Jaime som försvann snett bakom hans rygg, snett bakom hans axel, precis innan han plötsligt stod på gatan och var fri. Vem är Jaime, pappa? Ett tungt, massivt, nästan öronbedövande lugn sänkte sig över Fernando. Mörkret i ögonvrån var kvar, men det skrek inte och gnisslade. Det böljade och pulserade. Han tittade på Mario och log. När han mindes tiden från innan juntan, från den gemensamma kampen och känslan av ohämmad idealism. Långsamt reste han sig upp och omfamnade minnet av Jaime som försvann precis bakom honom. Fernando log stillsamt medan han vände sig mot balkongdörren och för första gången någonsin accepterade den inre bilden av Jaime som föll handlöst mot Rio de la Platas stenhårda vågor. Medan Fernando krängde sig över balkongräcket med Marios förskräckta skrik snett bakom hans vänstra axel hann han tänka att det inte var den oförlåtande asfalten på en bakgård i Rinkeby som rusade emot honom utan Jaime som mötte honom någonstans i Rio de la Platas förlåtande mörker. I rollerna Ossian Skarsgård och Karin Littman. Ljud Mattias Miselli och Ludvig Jansson.
vignett och stämningsmusik Christer Linder, dramaturg Magnus Lindman och regi Lars Vega. Produktion Drashen Kuljanin och Magnus Berg. Skymningsland är en produktion från Sveriges Radiodrama.